God morgon, god morgon, god morgon! Alltså jag vet inte, alltså jag har sovit nästan 11 timmar. Det är väldigt, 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 väldigt ovanligt för mig. Som sagt, alltså jag brukar sova 7-8 timmar ish när jag sover, för jag brukar vakna naturligt så här typ 8. Nej, jag ska vänta typ 9-10 någonstans här emellan. Men jag vaknar nu och klockan är typ 10-11. Och man bara, vad händer nu? För jag skrev till min kompis och hon var, för vi ska ses idag. Igår. Och bara, men jag kommer att vakna typ 9. Hon bara, men då kan vi ses typ 11:30. För då kommer hon att fixa det. Man bara, nej. Men det är väl typ, man har jobbat och stönat och håller på och bara. Alla liksom hunnit ta det lugnt och vila som man har kunnat gjort nu. Igår och i förrgår. Så just nu håller jag på att skapa en thumbnail här. För som sagt, jag kände att jag var värd lite så morgon idag. Eller alltså, inte var uppe så sent, fast de senaste dagarna har jag varit uppe till typ 12:01 bara för att sitta och redigera och fixa. Och eftersom att jag ändå var ledig idag och inte hade något jobb eller ingenting bokat för en sen typ skrev klockan 11, bara hallå. Så tänkte jag att jag kan få ta lite lugnt och bara få sitta och mysa och bara, fast det var ju nästan färdigredigerat. Det skulle jag ju bara fixa till en tamme och laddat upp till mig. Jag bara, nej. Så vi har tomat, tacosås, vi har, vad fan heter det här nu igen, guacamole, men jag blir så förvirrad för mamma säger gurkamole, man bara, what the fuck, julmust, majs, babe, lätt crème fraîche, varför vi nu använder lätt crème fraîche, sen har vi lite köttfärs som är värmd, lite så här gurka och grönsaker, ost, och sen lite mer köttfärs som inte är värmd. Men sen så skulle vi haft tacochips också. Och så här tortilla chips eller vad det heter, som är så här stora som ubåtar. Men de hittade inte jag. Men tacochips i alla fall, det vill inte jag ha. För mamma sa, hade osmak Fredrik sig åt. Hon bara, det är jättestarkt mamma. Alltså det är jättestarkt. Hon bara, det är säkert guacamolen. Och jag bara, okej. Okay. Då åt jag med. Jag bara, det är jättestarkt. Och sen kollade hon på påsen. Stod det tacochips med osmak? Nej. Det stod taco, chips med smak av stark chili. Stark chili. Och inte undrar på att jag bara, mamma, det är jättevarmt. Så alltså jag älskar att vi skulle synas typ 11:30, men nu klockan 12:30. Eller klockan 13:30, hur jävla var klockan ens? Vart har jag lagt mobilen ens? Gud. Ja, 13:30, alltså 2 timmar senare. Då är jag äntligen på väg, redo och fixad för att träffa gällorna. Det är lite nice, jag vet inte riktigt vad vi ska göra. För hon skrev bara, men syns klockan 12:30 på stan och gör någonting. Så vi ska antagligen kolla kläder och kanske äta någonting, men jag vill inte äta för jag är så mätt. Så det kommer vara hon som äter ifall man vill äta, för att hon vill alltid äta. Men det är bra, för jag gillar vänner som alltid vill äta för att bli som jag, och jag vill alltid äta. Och hon har skrivit jävla, ja men jag far på väg och det är 17 över, men bussen går 21. För som någon anledning, jag vet inte varför, men som alltid så är det buss istället för spårvagn, för det är alltid någonting som händer med spårvagn, när man bara hallå. Nej. Men sagt, vi vet inte vad vi ska göra. Och jag fixat min lite lite kul. Jag har köpt lite nytt smink och jag har inte riktigt testat den förutom nu. Och det här blushet. Alltså jag är så van att ha så jävla dåligt blush tydligen. Med min blush kunde jag dra 40 miljarder varv utan någon färg alls. Och nu drog jag bara ett litet streck. Och jag såg ut som en liten fjortisbrut. Och man bara, hallå! Så det var good pigment i den. Men jag tänkte visa mer av sminket och kläderna jag köpt sen när jag kommer hem. För jag har inte orkat och hunnit. För som sagt, alltså jag var så trött de senaste dagarna, för jag har jobbat och stått i. Så att jag brukar vakna typ 9, naturligt. Men idag vaknar jag 11. Alltså. Ja. 2 sekunder från Hageby centrum, hör så. Är den redan i Hageby centrum? Ja, men det ska inte vara framme förrän 21. Jaha. Alltså jag ser bussen nu. Ja, nu åker den. Nej, men åh, jag orkar inte med spår, alltså kommunaltrafik som åker innan de ska åka.
Jag brukar ju se när spår kommer, så jag vet när jag ska springa. Men nu visste jag inte ens om att jag skulle springa. Ja, med huppjällarna. Det ser väldigt håller också. Det där var ju faktiskt snygg. Alltså, jag vet inte vad jag tycker om den här grejen. Men det ser ju ut så här, kolla. Okej, den är lite bättre så, men... Men det finns det inte? Jo, det finns det. Och det är ju smalt band som du vill ha. Ja. Men ryms datorn här idag? Det är frågan alltså. Vad är det datorn? I en plastpåse för att prova. Ja, nej, men med typ gällande med att tycka såhär... Hon fick vänta typ såhär en halvtimme på mig, för som sagt, man bara... Love kommunaltrafik! Så att vi går runt och letar efter en väska som hon vill ha, dock så... Han är så jävla kräsen med sin väska. Oh, men det får inte vara guld, det måste vara silver, det måste vara svart och inte för liten, inte för stor. Och sen måste det inte vara för dyr heller. Alltså, den var ju snygg. Ja. Det är en vanlig såhär basic, fattar den till typ sån här med jeans bara. Men alltså, ser den ut om man tar upp den då? Det var ja, den var ganska snygg alltså egentligen, ja. Enligt mig. Jag men prova den först. Och jag bara prova kläderna! Behöver du hjälp att bära dem? Alltså, du har ju en påse. Eller, nu fick du en påse du som bara skulle köpa en väska och bära allting i. Sadlar. Alltså, jag tror jag aldrig har köpt någonting på Gina Tricot, men sen kommer jag på att de inte har killkläder. Man bara, vi står med en idag. Vi kollar lite, sen kan jag prova. Men som sagt, vi går runt här och så... Jag tror att jag börjar bli hungrig, men jag vet inte. Alltså, jag är typ alltid hungrig. Vad står det här? Kopia i alla fall. Vänta, jo, jag väntar, jag vet. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men det där är ju exakt en sån här kopia av den här tröjan. Jag har ju sett den här på Amir. Jag vet inte vart. Budgetmärken kopierad, lyxmärken. Det är ju sen sällan... Det händer alltid, tyvärr. Så är det på Subway och jag vet inte riktigt vad jag tar. Jag ska testa någonting nytt. För att vi har någonting nytt här, jag vet inte riktigt fan vad det är. Och förhoppningsvis så är det gott. Och Jelena tog sin jävla kycklingbröst som hon alltid gör, fast hon är så här tråkig. Men alltså, ser ni att de har fått gula lock? Alltså, förut de genomskinliga ganska nice. Men de har fått gula fula lock, så man bara, not nice. Så hade jag typ någon så här Sub of the Day special surprise. Så jag fick en... kaka på köpet och lite dricka, så att för bara 50 kronor så var nice. Säg du att du tog Fanta exotik? Alltså, hur kan du dricka? Alltså, jag typ såhär, jag blandar sin sprit, men varje gång jag dricker så vill jag dricka sprit. Men ibland tänker jag på vodka när jag dricker Fanta exotik, men det går på. Såhär dagens lyxmått, och ibland så tänker jag på vodka när jag dricker vissa läsk. Köpa den här skjortan på Carlings. Eftersom att jag har varit månadsmedarbetare någon gång förra året, så har jag ett presentkort på Carlings som ska använda sig av den här skjortan från något märke. Vad gör du? Jag vloggar lite. Två sekunder, jag klarar alldeles rätt. Ja, så att den ska köpas, och jag gillar verkligen denna, för att som sagt, jag älskar skjortor, så du får en så mycket stil, ren och finare. Med så här svarta jeans. Alltså, jag försökte lite efter jeans förut, men det fanns inte ett enda par på rean som var slim fit, som bara bye bitch to the no. Jag tänker inte köpa de här. Ja, då väntar vi på att Jelenas mamma, alltså, som är babe, ska skjutsa hem oss. Eller först ska vi åka typ och handla, sen skjutsar hon hem oss. För hon som måste köpa lite frukt. Man bara trying to be healthy. Det är faktiskt till mig. Du trying to be healthy. Man bara sen när. Sen Nicky åt upp all min frukt. Alltså, jag förstår inte att någon kan vara vegetarian i din familj. Fast vet du, hon åt upp allting. Alltså, jag måste berätta det här. Mamma köpte hem grönsaker och frukt till mig. Ja. För att jag skulle äta sallad och frukt och sånt. Mm. Ja, och sen slutade det med att Nicky och Hailey åt upp varenda. Hon lämnade två små körsbärstomater kvar. Och typ så här ett halvt äpple. Och sen åt hon upp resten. Och alla bananer också, så jag hade ingenting att äta. Jag fick sitta och äta nudlar och så här fryspizza. Och man bara, tack för det här. Fast det där är ju så äkta Nicky. Hon äter allt hon kommer åt. Ja. Det är typ så här, man måste skriva verkligen en lapp så här. Nicky, det här är vårt, don't touch. Hon rör den då. På två dagar att hon hann äta upp, alltså typ 20 äpplen. Hur ens? Du är ett vegetarianer.
Man kan aldrig... Det finns ingen gräs ute så. Ja, men vi gillar henne ibland ändå. Så, alltså gud, jag gör inte så mycket. Jag ser just nu lite på vlogg av, eller vlogg av vlogg. Hon har sin, Therese Lindgren har sin garderobbrännsvisning. Jag ska alldeles strax prova kläderna för er. Så känner jag bara, Fredrik, du måste prova någon gång så du hinner skicka tillbaka. Så att du kan skicka tillbaka som inte är tar slut. Ja, jag är fortfarande stolt över mitt smink. Dock är så jävla jobbigt som jag berättade tidigare. Jag har ju alltid van att haft ett dåligt rås från Kicks. Så man bara kommer där, borrar sig ner i den och kör. Och ingenting syns. Och nu var jag bara doppa och så. Och så såg man ut med lite clown och bara, vad fan händer nu? Vart kom allt detta pigment ifrån? Jag är inte van med detta. Följ med nu när ni får prova att klä med mig. Så, nu blir det lite minnehåll mitt i vloggen så jag vet att ni kommer in. Nej, jag vet inte om ni kommer gilla det, men förhoppningsvis kommer ni gilla det. Så vi kör ju. Alltså, vi kommer köra både från Zalando. Och även det jag köpte idag. Så att häng med så börjar vi med det jag köpte idag. Där vi börjar med den här jeansskjortan som är från Carlings. Och det var så sjukt nice så att den egentligen skulle kosta 500 spänn. Men jag hade presentkort på 100 spänn. Eller okej, på 75 kronor till. Det var 30 spänn rabatt. Plus att det är han som stod där. Han bara så... Jag har ju glömt att ta betalt för påsar på alla idag. Så jag ska inte behöva ta betalt av det heller, så vi bjuder på påsen. Så de bjöd på en påse för 2 hela kronor. Så att, men så ska jag till och med bara, när man jobbar i service måste man ge det lilla extra. Och han bara, exakt. Och så hade vi en viss diskussion om det, så jag tyckte det var lite kul. Så den köpte jag för bara 200 spänn. Och alltså, det är storlek M och från något märke, jag vet inte riktigt vad. Jag kan kolla alldeles strax, jag ska skriva här vad märket heter. Men jag tycker den är fin och så. Och så älskar jag skjortor, så jag älskar verkligen skjortor. Så jag blir så vacker och fin idag. Nu kör vi igång med nästa plagg. Där första plagget från Zalando är en grå tröja som var från Gant. Och den kostade hela 337 kronor, vilket är fett billigt. Så att ett bra kopp kan man ju aldrig klicka på. Alltså jag brukar aldrig ha långhöver på mig, men det var fin och så att den följer mina former. Och förhoppningsvis kommer jag inte se ut som en gravid gammal tant i den. Får jag hoppas, annars blir det lite tråkigt. Och det är ett 9-pack strumpor här från Zalandos egna märke. Alltså de är långärmade och svart och jag känner att alltså, jag äger bara ankelstrumpor. Och jag måste försöka lära mig att de långärmade strumpor. Jag köpte ett 9-pack strumpor från Zalandos egna märke för bara 191 kronor. Och det är fett billigt, alltså 9 stycken par och de är långärmade. Alltså, jag har ingen aning om det är bra kvalitet, om det är bra kvalitet eller så. Men det köpte jag i alla fall därför att som sagt, alltså, jag äger bara ankelstrumpor. För det var den här från Jack & Jones som kostade 160 kronor som är size medium. Alltså jag är ofta size medium för mesta i allting. Det var den här skorna som jag kommer visa och byxor som jag kommer visa som egentligen skulle ha varit min nyårs outfit. Och det är en sling fit så det gillar jag, så man ser lite former. Jag har haft några former men jag gillar mer tajta kläder. Men de får inte göra så man ser gravid ut som man bara, that's not nice. Jag är en liten sucker för vita kläder och den här är också storleken från Gant. Och den kostade bara 297 kronor vilket är fett billigt och tycker den är fin och så den är jättemjuk. Och man bara, Nej, så att den här var nice. Och nu kör vi igång till nyårsbyxorna jag tänkte ha. Så här kan ni se byxorna jag tänkte ha på nyår. Som är ett par svarta mediumstorlekar från Jack & Jones. Det var det dyraste plagget jag köpte där, så det kostade 450 kronor. Men jag tycker de är snygga. Och som sagt, de är slim fit, vilket är nice. Så de här skulle jag haft. Och nu kör jag igång med sista plagget. Det dyraste plagget var i alla fall de här Nike Superstar. Som jag har ju likadana fast svarta. Men nu är det gulddetaljer på istället. Oj, nu försvinner sådana här lappar. Ja, men i alla fall, de här tycker jag var fett snygga. Nice. Alltså, jag behöver mina skor i mina dagar. Så, att, så nyårsaffitten hade alltså varit så här. Den här röda tröjan i skjortan från Jack & Jones. De här svarta jeansen från Jack & Jones. Och de här skorna. Som jag tycker är fett snygga och coola från Adidas Superstar. Men det var allt kring Hall Fredrik. Så över igen till Vlog Fredrik så hörs vi vid nästa hall. Sen ska vi äta för mamma bara, hörde du? Jag bara, ja. Du måste ju äta lite. Jag bara, jag ska äta. Hon bara, ät. Det är det gulliga med mamma så hon göder oss till döds. Nej,
stor negativa ska inte vara, men alltså mat står prio ett på hennes lista här i livet. Så, alltså jag har inte gjort så mycket mer. Jag äter lite tacos med mamma typ för tredje gången. Bara, Fredrik, när ska du äta? Jag bara, jag ska. Så gick ner och åt, jag åt så mycket. Och jag bara, njöt av livet för att man får vara fet och lycklig. Det är helt okej. Okay. Sen jag sett på tv med pappa och tycker det är så kul. Vi tog på samma australienska gränsbevakning. Och tycker det är så kul. Det stod bara, har du med mat? Jag bara, nej. Vad är det här? Bara, det är inte maten, det är kött. Och när man tillagar det så här mat så är det inte maten. Man bara, hallå? Nej, men det blir inte så mycket mer så jag tänkte typ avsluta vloggen nu. Så glöm inte att gilla, kommentera, ni tycker att jag har förprövning, ni tycker att jag har kommit förra gången. Så hörs och syns vi imorgon, puss och kram.